Folkkära tv-profilerna Lotta Engberg och Dr. Mikael Sandström njuter för fullt av sambolivet tillsammans. Paret har nu varit ihop ett par år och de stortrivs med varandra, och kärleken tycks starkare än någonsin. Lotta och Mikael har till och med gått i tankarna på att skaffa en till bostad, utöver deras nuvarande hus i Göteborg. I en tidigare intervju med sajten Hänt berättade Mikael att sambon drömmer om att skaffa ett boende utomlands, gärna i Spanien. Men han själv har inte varit lika sugen. Mikael tycker att det räcker med deras hus och sommarstället. Och Lotta, som är den mest drivande i husfrågan, har fått lägga planerna på ett ställe utomlands på hyllan. Än så länge får paret alltså vänta med en ny bostad och njuta av att bara vara med varandra. Och frågar man Lotta och Mikael själva, är de duktiga på att visa varandra kärlek då det annars kan bli mycket vardag? Vi är lite småknäppa i bollen båda två, säger Engberg i en ny intervju med Expressen. Det första man vill göra tillsammans när man är ledig är ju att vara tillsammans. Men då gör vi inte så mycket, spelar golf. Mikael håller med sambon och berättar att de gillar att lyxa till det. Vi pratar mycket och äter gott. Det är höjdpunkten på tisdagskvällar, det är en riktig festkväll kan jag säga. Då har jag kört Nyhetsmorgon, och så kommer man hem så det är roligt. We'll be right back.